kör vi. Då ska vi se här. Då ska jag dela. Min PowerPoint som jag har här. Jag ska bara sätta på startläget. Så nu kan vi köra. Så. Där. Och så gör vi så där. Och så väntar vi 5 sekunder. Nu ser vi. Ser alla. Jättefint ut. Det är bra. Och då så ska vi presentera en nystartad grupp, kan man säga, ett nystartat samarbete som vi kallar för vattenstrategisk samverkan i Uppsala län. Och jag är då Gunilla Lindgren som är åtgärdssamordnare bland annat på Länsstyrelsen i Uppsala. Och Christina, du får presentera dig själv. Ja, jag heter Christina Trigal och jobbar som vattenstrateg på Länsstyrelsen sedan nyligen, eller ja, mars i år. Just precis. Och bakgrunden till det här strategiska samverkan, det är då att kommunerna de har efterfrågat länge egentligen stöd och samverkansmöjligheter i sitt åtgärdsarbete. Och det handlar också om att vi på Länsstyrelsen vill nå ut med arbetet, dels med vattenförvaltningens åtgärdsprogram och dels med ett underlag som vi har tagit fram som kallas för, eller det heter, färdplan vatten. Och det ska Christina berätta mer om sen. Och sen så känner vi också på Länsstyrelsen att vi behöver samordna alla stöd och alla ersättningar och alla bidrag som vi ändå har möjlighet att ge för, ja, i stor utsträckning övergödning, men kanske också lite andra syften som till exempel biologisk mångfald, alltså att åtgärda vandringshinder och sånt. Och då känner vi att vi vill ju få så mycket pang för pengarna som möjligt och därför så startar vi det här samarbetet. Och vi tänker att det här strategiska vattensamverkan ska vara ett flexibelt forum beroende lite på aktuella frågor och teman för träffarna. Vi har haft en träff nu, alltså vi startade egentligen det här före pandemin men sen var det liksom ner bara. Men nu har vi haft en fysisk träff och syftet med den här gruppen är då samverkan om statliga stöd och kompetensutveckling och erfarenhetsutbyte. Och vi vill stimulera till idéer och till förslag till olika projekt som ska passa då de här olika bidragsmöjligheterna som finns. Och där finns ju då låna våtmark, man kan få LOVA, man kan få fiskevårdsmedel och sen är också landsbygdsprogrammets miljöersättning och där är vi inne i en ny period med nya pengar och delvis lite nya kriterier för vad man, alltså dels vad man kan få stöd för och dels vad man måste liksom uppnå för att vara stödberättigad. Och vår målgrupp, den är då miljöstrateger, vattenstrateger, åtgärdssamordnare. Och det finns ganska många ute på kommunerna nu som jobbar som åtgärdssamordnare och fler rekryteras. Och sen finns det kanske någon vattenvårdare på någon kommun. Det finns de här LEVA-samordnare, det är ju samma som åtgärdssamordnare egentligen. Och så kommunekologer och det kan ju finnas fler. Vi har ju haft ett möte och vi hoppas ju att det här ska spridas. Just också på grund av att det är flexibelt så att man ska kunna liksom, ja, det ska vara lite dynamik i den här gruppen beroende på temat på mötena. Och någonting som man får skämmas lite över att berätta, men det är ju så att vi får ju inte alltid ut alla våra pengar som HaV och Jordbruksverket och andra, Naturvårdsverket tilldelar oss. Det är inte alltid som vi får in ansökningar i den utsträckning att vi kan bevilja alla, alltså att vi blir av med alla pengar. Och det tycker vi är fruktansvärt för det finns ju ett jättestort behov i länet. Japp.
Och exempel på teman som vi har haft eller som vi kommer att ha. Vi har haft en träff då, sa jag, och då hade vi just tema lova och låna våtmark och vilka underlag som finns att tillgå. Och då kallade vi in Farouk som presenterar det underlag som finns framtaget inom Rich Waters. Jag tyckte nog att de blev eld och lågor, för det där är ingenting som kommunerna liksom automatiskt får kännedom om. Alltså de var rätt nöjda när de gick hem, och framöver så tänker vi oss kanske tema vattenverksamhet, tillstånd och samråd. Det är ju sånt som kommunerna ofta undrar över och inte riktigt vet hur de ska, liksom, är det tillstånd, är det samråd, måste man göra någonting alls och så vidare. Vi tänker oss också kanske ha ett tema om just hydromorfologisk påverkan och hur det både påverkar biologisk mångfald och övergödning, och hur man kan liksom hitta samverkansformer så att man kanske kan hitta medel från olika stöd och kombinera. Kulturmiljöer i vatten, det är också någonting som vi pratar om hela tiden, och liksom hur tar man hänsyn till dem och vad måste man tänka på och så vidare. Och sen så kom det också upp ett förslag som vi kommer att ta upp, och det är att ha just landsbygdsprogrammet som ett tema och hur man kan ge konkreta råd till lantbrukare. Och det är ju, det finns ju dels rådgivningsverksamhet inom greppanäringen och sådär, men hur kan Länsstyrelsen och kommunerna stötta lantbrukare när de hör av sig? Eller när man har åtgärdssamordnare som åker ut och pratar med lantbrukare. Sen lämnar jag över till Christina. Så får du säga när jag ska byta bild. Ja, det gör jag. Och jag ska prata lite kort om det underlaget som Gunilla nämnde som ligger till grund för det här vattenstrategiska samverkan. Och framförallt om färdplanvatten, för vattenförvaltningens åtgärdsprogram känner ni säkert till. Men färdplanvatten är ett dokument som vi på Länsstyrelsen i Uppsala har tagit fram i samarbete med olika aktörer i länet. Och det är ett åtgärdsprogram för att uppfylla miljömålen som berör vatten. Och jag kan säga också att vi har 4 åtgärdsprogram egentligen, och alla 4 utgör det vi kallar för färdplan för ett hållbart län. Och som sagt, dialog är en viktig del av det här. Färdplanvatten har vi tagit fram i samarbete med kommuner, VA-bolag och regionen. Vi hade dialog förra året och vi planerar 2 möten kommande veckor med näringslivet, ideella organisationer och intresseorganisationer. Och det här färdplanvatten innehåller en del åtgärder som ska bidra till att använda våra vattenresurser på ett mer hållbart sätt och sen att minska påverkan på dem också. Och det gäller all vatten i länet, grundvatten, ytvatten och också hav. Och syftet med färdplanen är att öka takten med åtgärdsarbetet. Planen ger konkreta förslag på olika aktiviteter som man kan göra. Och det ska ge också en prioritering eller vägledning hur man ska prioritera mellan de olika aktiviteter. Och 2 punkter som är väldigt viktiga i färdplanen också är att den ska stimulera och inspirera till bättre samarbete och till innovation. Jag kan också säga att det här är ett arbete som startades förra året, 2021, och som pågår fram till 2024. Du kan ta nästa bild, Gunilla. Ja, och utifrån de här dialogen så kom fram de här fokusområden som är områden där vi inser att vi behöver göra insatser i Uppsala län. Och jag ska inte gå i detalj på var och en, men kan säga att för varje fokusområde så finns en del åtgärder och sen förslag på aktiviteter som man kan göra inom varje åtgärd. Vatten som resurs handlar framförallt om vattenbesparande åtgärder och vattenanvändning. Hållbar vattenplanering, står det vattenanvändning, men det är egentligen vattenplanering, handlar om samverkan avrinningsområdesvis. Det handlar om strategiska dokument som man behöver i sin planering, och det handlar också om hur vi samordnar de här finansieringsmöjligheter som vi har på ett bättre sätt.
Och sen är det exempelvis fysiska åtgärder för att minska påverkan från framförallt näringsämnen och miljöfarliga ämnen, samt hur vi skyddar våra vattentäkter. Ja, det som är viktigt är att i dagsläget har vi 24 aktörer som bidrar aktivt till genomförande av det här för planen, och för att kunna stimulera dem att göra åtgärder har vi tagit fram någonting som heter hållbarhetslöften, och det är ett verktyg, ja, det är någon sorts överenskommelse, frivillig överenskommelse mellan Länsstyrelsen och olika aktörer i länet. Så de åtar sig att genomföra, ja, utifrån sina egna förutsättningar olika aktiviteter inom de här fokusområden. Och det är framförallt bolag, kommuner och regionen som har skrivit på löfte, och Länsstyrelsen har sin egen löfte också. Det här vattenstrategisk samverkan är en av dem, och det kopplas främst till hållbar vattenanvändning och minskade näringsämnen. Och du kan ta sista. Ja, vattenförvaltningsåtgärdsprogrammet ska jag inte säga så mycket, men där finns flera åtgärder som kräver en bättre samarbete mellan kommuner och Länsstyrelsen. Och det vi lyfter där är till exempel åtgärder som gäller för Länsstyrelsen, som att tillhandahålla tillsynsvägledning och rådgivning, samt ett bättre samarbete mellan kommuner och Länsstyrelsen vad gäller jordbrukspolitiken, och kunna samordna LOVA-bidraget på ett bättre sätt så att vi prioriterar verkligen åtgärder mot övergödning. Ja, det var det jag tänkte säga. Du får komplettera om jag glömmer någonting kring det här, men annars tar vi jättegärna frågor nu. Bra, vad spännande. Fick ni några bra input på det här första mötet? Jag blir lite nyfiken på att höra mer om det här första mötet som jag vet att Farouk var med på också. Men, så det var mer för att ge dem underlag till att kunna starta sina planeringar av våtmarker och sånt, eller? Ja, alltså jag tror att när man jobbar på en kommun så är man ganska ensam. Hur en kan te sig med liksom en kommun och hela organisationen och så alltså man behöver prata med varandra, man behöver liksom få lite inspiration och kanske lite stöd i sina tankegångar, och det är ju samma med oss på Länsstyrelsen. Man sitter ju inte bara ensam och tänker ut saker och så, och det som ofta liksom är ett problem, det är ju det att man får in, och det är både för oss och säkert också i andra ändar kommuner, så men var ska man anlägga en våtmark, eller hur effektiv blir den här våtmarken? Och på samma sätt så gäller det för de som handlägger alltså miljöersättningarna, och få in en ansökan så här. Är det här, alltså det är svårt att ha en övergripande plan där man, alltså helst skulle man ju vilja säga att det här området är jättestora problem, så där borde vi ha våtmarker. Men där finns det ingen som skickar in en ansökan. Och då är det ju så. Utan det gäller alltså att kunna planera och bedöma. Och där finns det så många underlag som inte är särskilt kommunicerade. Det här är ju min vanliga gnället. Nej, men det är inte gnäll. Det är ett konstaterande, och jag tänker att hur gör man något åt det? Och sen vill ju vi också att kommunerna ska ha en hög med projekt, för det är också så att det är en sak att söka pengar, men sen ska man ju ha resurser att genomföra projektet också. Och det är inte alls säkert att man har det på kommunen. Och då blir det ju väldigt betungande att söka sådana här projekt, och sen har man inte tid att jobba med dem. Det blir ju dumt för alla, det blir dumt för kommunen, det blir dumt för Länsstyrelsen. Ja, men vad bra att ni har satt igång det här, tycker jag verkligen. Jag tror jag kommer vara nyfiken på att höra på det där som har med hym och biologisk mångfald att göra. Kan man få vara med då lite, eller nej?
Ja! Ja, om jag kan alltså. Jag menar, Ja, när har du lovat? Ja, alltså, jag vill gärna, men det är det att man ska hitta en tid också. Nej, men alltså vi kan ju, nu hade ju vi med Farouk för att vi vet ju Han har att underlag inom som är bra. Rich Waters och sådär, men alltså ofta så vet ju inte vi heller riktigt vad som pågår heller. Mm. För att det kanske är någon som har glömt att berätta det för oss. Men vi kan ju höra av oss när vi ska ha nästa möte. För vi får ju ibland samtal om att vi ska göra det här med den här dammen eller vi ska göra det här. Kan inte ni komma och mäta? Kan inte ni ha någon kurs som kommer och mäter före och efter? Mm. Och vi har ju inte de möjligheterna, men man vill åtminstone veta om allting som sker. För då kan man ju, om man ska ut och mäta, åtminstone veta, liksom, särskilt i närområdet. För då är det ju lite lättare att hänga på. Ett tema som vi skulle kunna ha, det är ju alla de här underlagen som vi har med så här databasen åtgärder i vatten och databasen hittan och dittan. Det finns ju massor med alltså så här som ett sorts datavärdskap fast för åtgärder. Mm. Och det kanske inte ni känner till. Sen vill jag också passa på att säga nu när jag är här och så att nästa år så kommer ju vi att ha miljöövervakningsdagarna i Uppsala. Mm. Och då kommer ju vi att samarbeta mycket med er på SLU. Så det tänker jag att det kommer ju kunna vara ett strålande forum att prata mer med varandra och dela med sig av vad vi gör och vad vi vill göra och så. Absolut. Ja. 13 till 15 september. Skriv in det i era kalendrar. Ja, bra. Då ska jag inte planera in någon undervisning där. Nej, det ska du inte. Du ska boka lokal, Stina. Ja, jo, det ska vi försöka i alla fall. Vi har insett att det är konkurrens med undervisningslokalerna när man vill ha stora möten. Men om man går via de här lite större konferensservice och så kan man få liksom en sån gräddfil in i aulan till exempel. Som kanske behövs i det här fallet då. Ja, vad bra. Du, jag har en liten fråga. Jag blir nyfiken på de här löftena som det var 24 stycken som hade gjort några löften för vattenfärdplan. Finns det någon tidsperiod på då att man förbinder sig att jobba med frågorna under en viss tid eller är det vissa åtgärder eller hur funkar de där löftena? Ja, alltså vi har förslag på aktiviteter inom de olika åtgärder, men det finns alltid möjlighet att jobba med övriga aktiviteter. Sen programmet löper mellan 2021 och 2024, men det kan vara korta aktiviteter som slutar när programmet slutar, men det behöver inte vara aktiviteter som bara görs under den här perioden. Det kan vara aktiviteter också som startas inom den här perioden och löper under de här 3-4 år och sen slutas efter det. För tanken är också att det här programmet kommer att redovisas i 2024 och sen tar vi fram en ny program. Ja. Men vad bra, då vet jag. Jag var lite nyfiken på åtgärder. Det här är ju fokuserat på vatten, men hur mycket samarbetar ni med liksom omkringliggande mark som kanske har andra åtgärdsprogram och så för att det ska bli ännu mera pang för pengarna? Vad sa du? Hur vi samarbetar med omkringliggande? Ja, jag tänker att om det, jag vet inte riktigt hur det är organiserat, om man vill göra åtgärder mera i avrinningsområdet om man säger så, eller på marken. Alltså det kan vara kopplat till annan typ av kanske biologisk mångfald eller så. Som inte är direkt kopplat till vattnet, men en som skulle kunna kopplas ihop med åtgärder i vatten, så skulle det bli också mycket bättre. Och jag är lite nyfiken på om det är vattentäta skott mellan terrestert och akvatiskt eller om det är bra samarbeten däremellan också. Alltså, ja.
Ja, jag kan säga att det är en fråga som vi diskuterar till exempel inom Färdplan vatten. Vi har 4 program. En som gäller klimatpåverkan. Klimatanpassning finns i olika program. Det finns ingen specifik för det. Sen är det biologisk mångfald och vatten och en program som tas fram i år och nästa år som heter samhällsutveckling. Och vi har, olika program innehåller olika åtgärder, men det finns också många synergier mellan dem. Så på något sätt samarbetar vi kring det och får med åtgärder som är bra för biologisk mångfald och också bidrar till bättre vatten till exempel. Ja, men vi har diskuterat väldigt mycket det där. Kan jag säga också. Jag tänker också så här att alltså man tänker så här skydd av natur. Där ingår det ju ofta vatten och då kan ju vatten kanske det behöver ju inte vara några problem direkt med vattnet och det behöver ju inte heller, det kan ju vara ganska triviala eller vad man ska säga vatten. Men det är ändå värt att tänka på när man bildar ett naturreservat att man också tittar på vattenmiljön och åtminstone dokumentera den och så. Och sen så tänker jag också att inom alltså vi har ju mycket det här med tillsynsvägledning och tillsyn, alltså det rör ju inte bara miljöfarlig verksamhet utan det rör ju jättemycket samhällsplanering och hur man planerar för dagvatten och där är ju vi insyltade via alltså ärendehanteringen för de här detaljplanerna kommer ju och översiktsplanerna kommer ju till Länsstyrelsen för granskning och där är ju vi med och säger vårt. Fast det är ju myndighetsutövning, det är ju inte bidrag. Ja, nej men precis. Kom det en fråga i chatten här? Ja, det där är ju en bra fråga. Ska jag läsa upp den? Alla kanske inte öppnar chatten. Ni nämnde att ni vill jobba med helhet av åtgärder. Hur jobbar ni med att samordna planerade åtgärder i till exempel jordbruksmark och skog? Frågar Karin Oskarsson från LRF. Ja. Alltså vi har ju uppmärksammat åtminstone en sak. Och det är också via Rich Waters och faktiskt via åtgärder som vi gjorde på ridskolan uppe i Lurbo. Att i gränsen mellan skog och åkermark, där kan man göra ganska mycket för att hindra vatten att rinna ut på åkrarna. En sån enkel grej som backdiken, där jobbar vi ju lite grann och samarbete. Men jag tänker att du menar kanske också att vid en avverkning hur man liksom tänker där kring hur en avverkning kan påverka jordbruksmarken. För jag skulle inte säga att vi jobbar jätte samordnat med skog och jordbruksmark. Hej, jag kan ta det muntligt om jag hörs här. Ja, det hörs. Jag var bra, för jag har så dålig mottagning här. Så. Men jag tänkte mer att just att det finns ju föreslagna åtgärder, dels som Skogsstyrelsen handlägger och dels som alltså med landsbygdsprogrammet och så vidare och så. Jag upplever att samordningen däremellan inte alltid är så bra utan att det planeras till exempel våtmarker i skog samtidigt som det föreslås våtmarker i jordbruksmarken. Och sen har kommunerna också sina idéer om våtmarker kanske nära tätorten och så vidare. Och det är ju åtgärder som man behöver föra ihop och se då den här helhetsbilden över hela landskapet i så fall. För att just placera dem rätt och så vidare. Och jag upplever just att mellan skogen är lite för sig själv jämfört med resten av markerna tycker jag är min upplevelse. Det var lite där jag tänkte. Ni nämnde nämligen att ni ville samordna och titta på helhetsbilderna för att få det mest pang för pengarna, sa du Gunilla. Och det är ju, då behöver man ju ha med hela marken och titta på då, vart är det verkligen mest optimalt.
Jo, men så är det ju. Sen kan ju syftet med våtmarkerna vara olika, för jag tänker att det här som man kallar för återvätning och grundvattenbildning och de delarna, alltså en våtmark behöver ju inte alltid ha som syfte att fånga näring. Kan ju också ha som syfte att bara hålla vatten eller att öka den biologiska mångfalden. Så jag tänker att ibland är ju syftena lite olika. Och då är väl det bra, men det kanske inte finns någon möjlighet att samordna med, ja, men som man tänker med jordbruksmarken, där anlägger man ju våtmarker i och för sig också för att återväta, men för att fånga fosfor och kväve. Men det är värt att tänka på. Har du några idéer eller något liksom exempel som vi kan börja nysta i, så blir vi jätteglada, eller hur Christina? Ja. Nej, jag tänker mest att de som har båda de här markerna, kanske det kan vara en och samma markägare som då ska göra åtgärder på olika marker. Och det är ju pengar i bakgrunden här, och just om man då vill ha den optimala pang för pengarna, som du sa, så behöver man ju se hela marken, att då kanske det är skogen man ska prioritera på ett ställe och jordbruksmarken på ett annat ställe. Och jag tänkte, ser ni någonting till sådana bedömningar, att ni verkligen tittar på helheten över marken och landskapet? Ja, men där tänker jag att vi nog har börjat titta lite grann just på hur vattnet från skogen, som kanske inte är så näringsrikt, ökar liksom avrinningen från jordbruksmark. Farouk, här kan ju, jag såg att du var med, du kan ju kanske säga något om det, för det har ju du tittat på. Ja, men alltså det som vi tittar på är ju lite flödesvägar i landskapet, och då ser vi i vissa delar, framförallt av Mälarregionen, att med det landskap som vi har, att mycket vatten kan komma från skogen under vårflod, och då hamnar det på åkermark, och där börjar mobilisera partiklar och orsaka översvämningar. Så det som kanske skulle vara en rimlig idé där är att förbättra funktionalitet av backdiken, alltså dikena mellan skogsmark och åkermark, och avleda vatten innan den liksom rinner över på åkermark. Och det vatten som kommer från skogen är oftast näringsfattig och kanske inte ett problem ur näringssynvinkel. Sen vill jag säga det här med, vi har gjort en studie, inte i det här området, men i östra Götaland och sen i Halland av 200 plus våtmarker och deras kostnadseffektivitet. Och det visar, alltså när det gäller näringsämnesretention. Och det som vi kom fram med, det är enorm variabilitet, och att vissa våtmarker verkligen har väldigt bra potential och kan vara väldigt effektiva, men att faktiskt de flesta är felplacerade och inte ens har chans att fånga så mycket näring, och då blir retention låg och då blir kostnaden hög. Så att jag vet inte om det är någon idé att öronmärka våtmarkspengar för olika syften, för annars hamnar man i det här ingenmansland, att de är bra för allt men ingen vet precis för vad. Och att om man ska ha liksom näringsämnesvåtmarker, att då skulle man verkligen kunna jobba mycket mer med att optimera deras placering. Och om man ska ha biologisk mångfaldsvåtmarker, då kanske de kan placeras lite var som helst, för man får ju mångfald ändå. Men att man inte liksom gör det som hittills, att vi sätter det här och sen blir det bra för någonting, för det behöver inte bli sant alla gånger. Bra, intressanta synpunkter från alla. Så tack så mycket Gunilla och Christina för input. Får vi hoppas vi kanske kan få återkomma och höra om mera idéer ni får ut efter alla era möten och sånt. Så spännande. Och då tänker jag att vi går vidare i programmet, och då är det Oksanas tur. Och eftersom Oksana pratar engelska så kommer jag byta till engelska nu, så hon förstår att det är hennes tur. So welcome Oksana. I hope you understood something about what we discussed, but we'll see. So now we will go over to your
presentation about new contaminants of concern in Lake Mälaren. So please, I hope you can share your presentation, and then I will just ask you to start. So, Oksana is a researcher at our department. So can you see my screen? I hope it's coming soon. Yes, great. It's working. Perfect. Yes. Just a short introduction about myself. My name is Oksana Golovko. I'm a researcher at Department of Aquatic Science and Assessment, Swedish University of Agricultural Science. This presentation is about new contaminants of concern in Lake Mälaren. So during this presentation, I would like to turn your attention into persistent mobile organic contaminants. And these contaminants, they belong to different groups, such as pharmaceuticals, human medicine, veterinary drugs, personal care products, skin products or cosmetics, also industrial chemicals, pesticides, food additives, etc. These compounds, they cause some concerns because of their physical chemical properties. They are persistent, they are mobile, and due to that, they can slip through conventional treatment and can be found in surface water and also drinking water sources. Here's an example how production and consumption of different PMOCs has been increasing for the last decades. You can see on this figure like pesticides, some industrial chemicals and pharmaceuticals, they keep popping up on our market, and we keep developing new chemicals every single year. Here's an example that maybe 50 years ago, one individual had a problem with a toothache. He or she would go to a dentist where simple solution for this problem can be given by saying like you should use salt and warm water in order to relieve this toothache. And nowadays, the same problem can be treated by using this remedy for toothache, which contains different kind of active and inactive ingredients. As you can see here, so many different chemicals, including water as well. But it just shows that modern society is consuming many different chemicals on every day activities. And last year, SLU together with Mälarin County has published a report about occurrence of different organic micropollutants in Lake Vatten and Mälaren. And it got a lot of attention from media, which was good because it was a good sign that society would like to know what we have in our water, if it's safe enough to consume it, and how good it is for aquatic environment in general, aquatic organisms. Also recently, there was a report from German Environmental Protection Agency where they published a list of chemicals by providing guidance and methods for identification and assessment of these chemicals, which are persistent, mobile, toxic, and very persistent and very mobile. Concern about these chemicals was that they can be found in the aquatic environment, in surface water, and they might have some influence on human health and aquatic environment in general. And also last year,
SLU together with Umeå University and Kemi published one report, NERC report, where new emerging risk contaminants were highlighted, and a list of these chemicals was created, again, based on their potential to harm human health and the environment. And taking into consideration our own research at SLU and also this report from German EPA, it is very important to know what kind of chemicals we do have in our surface water, especially if this water can be used for production of drinking water. And we as a consumers, we have to be aware if it's good enough to consume it and if there is no health issues after drinking this water. That's why it's so important to get this knowledge about these PMOC compounds in water. So the aim of our project, which I'm about to present, was to perform a first screening of persistent mobile organic contaminants in a Swedish context by combining information from one published report from German EPA and the NERC project. So what we have done, we have collected different water matrices in the Lake Mälaren area, as you can see on this map. And we collected landfill leach samples, stormwater samples, airport runoff, wastewater treatment plant effluents, and raw drinking water samples. All these samples, they have connection to the Lake Mälaren. And we have collected around 40 different samples. And in order to increase statistical power of our results, we have decided to pool every single matrices as a one sample, except of drinking water samples. We didn't pool them together. And here you can see our study approach for screening of these substances in our water samples. I would like to simplify it because, in fact, it was very difficult and time-consuming to perform this study due to heavy matrices we had to work with. So, long story short, after pulling all our samples together, like each matrix was pulled together, we extracted our samples by using multi-layer solid phase extraction. Also, a list of suspects was implemented into our instrument method, and we used high-resolution mass spectrometry instruments for identification of our compounds, potential candidates, and also Compound Discover and MatFrag. These two softwares were used for data processing. And since there is a big analytical challenges when it comes to analysis of these kind of compounds, we have found a few chemicals based on the list from REACH project and NERC project. And here you have one of the example of our results, the table which shows chemicals which were confirmed at high level based on the structures, and also you can see their occurrence across our samples. So here we have benzotiazole, sulfylbenzone, some PFASs, and melamine in our samples. So all these compounds except of melamine, they are already in our target method, which we are using for monitoring of different compounds in water samples.
And you can see that most of them were found in leached, landfill leached samples, some storm samples, and also water samples from airport effluent, especially PFAS. And it's well known that PFAS can be found in airport effluent because airport is one of the main source for emission of these compounds into the environment. And the other interesting chemical, melamine, it was found almost in all our samples, including raw drinking water samples. If we will have a closer look to these compounds, it's interesting to know that benzotriazole, for example, it's industrial chemical, corrosion inhibitor. And solizabenzone, it's a chemical which belongs to UV filter families and can be found in different personal care products, including sunscreens, skin care products, etc. When it comes to PFAS, we know that it's a big problem for Sweden and Swedish water, and these compounds, forever chemicals, they can be found in different products which we are using in our daily lives, such as personal care products, some kitchen utilities, etc. But the most interesting compound was melamine. This compound is listed in REACH project, this list of compounds from German Environmental Protection Agency, and they suggested that this compound has to be monitored in surface water due to physical properties such as persistency, mobility. It can be transferred from different matrices, water, sediments, etc. And this compound can be found in different products because it has quite wide range of use, like as you can see on this figure. That was one part of our results. Here we have another table where we have potential candidates which we found in different samples we have analyzed. But in order to confirm that these compounds are not analytical artifacts, we have to by analytical standards and double check it again, because right now these results just show that yes, they might be there based on the analysis, but some extra confirmation has to be done. And based on this work which we have performed last year, we can definitely say that analytical methods, they have to be adapted and standardized in order to make sure that the data we are producing when we are doing this kind of analysis are reliable. And after making sure that the analytical method is good enough for performing this kind of analysis, next step has to be taken. Right now we know what kind of compounds we might have, or we do have in our water samples, but we would like to know the quantity of these compounds in our samples. And it's very important also to identify sources for these compounds, how they reach the aquatic environment. And spatial and temporal patterns for these compounds, they have to be established also. And since there is a lack of monitoring data and risk assessment, we have to focus on this issue as well. As I mentioned before, it's not enough just to know what kind of chemicals we have there. It's very important to know levels in order to conduct risk assessment and check if they're toxic, for what kind of group of aquatic organisms they are toxic. Can they cause any harms effects for humans, for our health?
That's why collecting of monitoring data is very important. Detailed information about this study can be found in our report, which was published recently together with Swedish EPA. It's a review and analysis of persistent mobile organic contaminants in water, and it's available online. And yeah, as I said, like this presentation, it can be very long if I would describe many challenges which we had on the way when it comes to analysis of these compounds, but it's better to keep it short. Take-home messages are that we do need more studies for effectively regulation and evaluation of number of these compounds in the environmental matrices, especially water bodies. Then there is a huge need for support different programs in order to reduce emission of these compounds into the environment. And also monitoring work is very important because we have to know the occurrence and fate of these compounds in water. And also we have to keep in mind that this compound continually being introduced on the market, like new compounds popped up every year. And we have to keep checking what is out there in our water samples. Also, I would like to highlight another project we are working on at SLU. This project, it's together with Swedish EPA. It's about monitoring of organic micropollutants in the Water Directive watch list. And we have performed one monitoring 1 year to 2021, 2022, and we will have a follow-up sampling campaign for the next year as well. And this project has a direct connection to the Mälarin Lake as well, because all sampling locations which were selected, they entering Mälarin Lake. And again, it's very interesting to know what kind of compounds we have there, their special distribution, and how concentration of these compounds can vary all over the year. And thank you very much for your attention. If there is any questions, I'm very happy to answer. Thank you, Oksana. It's always scary to listen to when you see the numbers and the amount of different, like the variety of things that we use really to that, like just add all those compounds to them. So do someone have questions for Oksana directly? If it's tricky to answer, ask in English, you can ask in Swedish and we can try to translate. We have one in the chat. Let's see what it says. What do you mean with drinker water? Is it raw water or is it the water produced, the tap water? In this context, I meant that it was raw drinking water. It's raw water which will be used further for producing of drinking water. Yeah. So Oksana, sorry, do you know if there is any health risk with this melamine that you discovered almost everywhere? So this compound, it's very interesting compound. There is some studies which show that high concentration of this compound might have some kind of health issues for humans and kids. Like a few years ago, there was an accident in China where high concentration of this compound was used for production of food for kids, you know, this liquidish thing. And then they did observe some toxic effects for these compounds on infants.
but the concentrations were really high. And that's why I highlighted like this work was done in term like we do know that this compound is there, but we don't know the concentration levels. The purpose of this work is not to scare people about what kind of chemicals we have in water. It's just to bring up awareness. And like we might have different compounds in water, but levels are very important. There is a phrase like dosage makes it poison, right? If you will eat 1 bar of chocolate, you will be happy, but 10 kilos of chocolate will kill you. So that's exactly the same example. Well, that's not my experience. I'm just joking. Thank you. I also have a question. Do you also have also discussions in your research field about how to regulate some of those, or is that a total different field? Because I guess it's always good to stop, not to use those substances if they are not really needed. So, but I guess that is tricky. What is your feeling about that? So yeah, we do have this discussion in our group constantly, which compounds have to be placed in the list, that they have to be regulated and monitored. And since this work was done together with Swedish EPA, they do have this interest to see like if these compounds, some of them are relevant for Swedish environment, because these 2 reports which were included for creating the list of compounds have to be checked. Again, they were relevant for German, for example, environment, but it's also interesting to know, do we have them in Sweden? And then if so, what kind of levels do we have? If there is something to be concerned about. And of course, it's easy to say, like, if we do have some compounds in the environment, let's stop using them. And that's how we will reduce concentration levels and their occurrence there. But unfortunately, reality is different. And the best example is PFAS, right? Like we do know that we still have these compounds in water in Sweden. And we do know in which product they can be found, and people still using them for producing different goods, which again makes sense because it takes some time to find another chemical which can be replaced based on the physical chemical properties, but can be more green compared to the ones we are using. But yeah, it's not that easy. But definitely the aim is to bring up this awareness and say, like, okay, if levels are really concerning, then it has to be monitored, then it has to be regulated. Yeah, good. So it was also a question in the chat if this melanin was present like in a dissolved form or it was nanoparticles. Do you know that? Since we are doing this kind of analysis, solid phase extraction, when it comes to sample preparation, so we can say that it's present in dissolved form, not like nanoparticles. And yeah. Good, interesting. Because that is what you expect, that they should be in particles, since they maybe erode from things that you use in the kitchen or so. But it's interesting that it also comes into the dissolved form. Yeah, like in one hand, yes, it can be found in particles if it come, for example, if we are talking about landfill, right? So all this waste is present there as a particles or big pieces, right? But then what we observe in the environment, that we have leaching effect from landfill, and there we don't have particles per se. It's like it's dissolved compound there. And yeah, again, about levels, it's hard to say, but yeah, in our research we are focusing only on dissolved compounds.
So good. Then Evelina also had that question. So she has an answer now. So I will thank you very much for presenting and increase our knowledge about those subjects. It's very interesting for us too. We are working with a surveillance program for the pollutants. So this was very interesting now. Thanks. Good. So then I think I will continue in Swedish again. Så vi har en punkt som heter Exjobb och andra nyheter från SLU. Och vi har inte jättemycket olika nyheter, men Exjobb i våras så presenterade 2 stycken studenter från Uppsala universitet och SLU tillsammans. Vi har ett civilingenjörsprogram ihop som studerade om man borde göra åtgärder i Stora och Lilla Ullfjärden, om det skulle vara liksom lönsamt och vad värdet skulle vara av det. Och också testade en sån här flödesmodell för var fosforen hamnar eller var den kommer ifrån och så. Så att det kan jag presentera lite vidare senare, men de är i alla fall färdiga. Och sen så har Jens Fölster och jag en plan på att göra reklam för att man ska nappa på att göra ett exjobb om att använda sensorer som Jens ju ofta vill använda för att mäta kiselalger i det här fallet. För i Ekholm de senaste vårarna så har vi inte lyckats pricka in kiselalgsvårblomningen som vi brukar pricka in. Och då blev vi nyfikna på om den faktiskt har uteblivit eller om vi bara missat den. Så då skulle vi hoppas att vi ska kunna placera ut en sensor vid någon ångbåtsbrygga i Ekholm alltså att sensorn sitter väldigt nära land men ändå får med sig själva det här blandade vattnet på våren. Och man kan jämföra det då med lite mikroskopidata så att man ser att sensorn mäter rätt kiselalgspigment i det här fallet då. Så det är någonting som vi kommer försöka få till. Jag vet inte om Farouk har något exjobb som han har klurat på att det skulle passa, men vi håller ju precis på att liksom fylla på våran exjobbslista, för det är ungefär så här års som studenterna brukar börja fråga efter olika projekt. Då. Mm. Nej, inte direkt som är kopplat till Mälaren. Det finns ett annat exjobb, men den är kanske mer intressant för sydvästra Sverige. Mm. Men då kan vi också höra om det finns några nyheter från Mälarens vattenvårdsförbund innan vi slutar, för nu har vi dragit över lite. Ja, det var så intressanta föredrag här idag. Jag har inte så jättemycket, men vi skulle väl kunna nämna också först och främst att vi har ju flyttat Mälarinariet så att till ett nytt datum, för att det krockade som en stor konferens så du kunde inte boka. Så den 25 november är det stora dagen, och sen har vi en dag till lite mer fokus på åtgärdssamordnare, och det är väl den 29 november blir det, va? Tisdag. Precis, så den 25 det var en fredag, va? En fredag, ja, precis. Ja, och då så sa vi, då har vi inte det andra mötet på måndagen efter, utan vi behöver hämta andan lite, så det är liksom fredag och tisdag som det blir. Och så det kommer säkert funka att vara med på länk i år också om man inte har möjlighet att komma på plats båda dagarna. Precis, men så det är ju viktigt att ni håller koll på datumet där. Annars så säger jag bara lite kort då, att vi har tagit tag i det här med effektbaserade vattenanalyser, och vi har bjudit in vattenverk från runt Mälarvänern och Vättern och hade en genomgång med ett företag som jobbar med det som egentligen kommer från ett projekt på SLU som har jobbat just med miljögifter och problemet att mäta allt som man inte vet vad som finns. Och den här analysen är väldigt kortfattat, är det helt enkelt så att den kan säga i viss mån om vattnet är hälsoskadligt på lite olika sätt, om det är
något som är problem för halsmassan eller om det är hormonstörande eller så. Man får inte reda på alls vilka ämnen det är, utan man kan bara se själva effekten då och mäta på det. Vi försöker sy ihop ett projekt nu, så förhoppningsvis så kan vi haka på och vara med. Det är ett projekt på gång där man jobbar med några vattenverk över Sverige, men att där vi också skulle kunna komma med från flera vattenverk runt Mälaren och vara med i det här under nästa år. Det beror lite på om vi får ihop pengar också för det där och kan söka för det. Men det anknyter ju till det här som Oksana pratade om nu då, med det finns så många olika kemiska ämnen och det är så många vi inte känner till. Så det har vi på gång. Vi har en intresseanmälan ute nu då för de vattenverk som är intresserade ska höra av sig senast 30 september, så fortsätter vi planera sen då. Och annars när det gäller miljövakning så har vi haft en inventering av sjögull också under augusti här, september, och fått preliminära data på att det numera är då ungefär 11 hektar som inte är bekämpade och 1,7 hektar som vi har nu ramar och bekämpning över, så att det har väl, man kan säga att det ökar med ungefär knappt 10% per år i ytan i tillväxt då. Och sen har vi en rapport här, miljögifter i fisk, som vi hoppas väldigt snart publiceras. Då kan ni titta i den. Det var väl nyheterna från oss. Vad bra. Mm. Men då får vi nog tacka allihopa, för vi vågar inte dra över mera nu, för då missar vi andra möten och sånt. Men jättetrevligt att kunna höras så här och få reda på så mycket bra information från varandra. Så jag tackar allihopa, och Ingrid får sluta inspelningar och så det inte blir ett jättelångt mejl eller ett jättelång film som den brukar ni ju lägga ut sen. Ja, vi lägger ut den sen, precis.